Ett passagelgris sätter skräck i staden. Borgmästaren kräver att den oförfärade fyrklöven gör något åt saken. Kom igen nu. Halva natten letar vi efter dagböckerna och andra halvan gick åt till att dechiffrera Sedekajas mystiska tecken. Jag är inte i bra humör att höra morgonrubrikerna. Precis som du vill, Egon. Nej, ja, tack ska du ha. Vad nu? Nu har han en Rolls Royce med sig. Ska vi behålla den? Vilken då? Rolls Royce eller draken? Ingen av dem. Glöm det där med Rollsen. Vi måste få dem att sluta ge dig gåvregeln. Har du hittat något än? Ja, som hur kan han påstå att den är stor som en häst? Den var inte större än en häst enligt vad Sedekaja skrev. Min enda slutsats är att han klantade sig när han försänkte draken i koma. Eller i sömn, som han kallar det. Du har hittat någonting, va? Ja, Sedekaja experimenterar med musikaliska besvärjelser. Men det funkar inte som han väntat sig. Prima Frava! Baba, Baba, Loki! Tydligen hade hans grund sinat och då försökte han fylla den med hjälp av magi. Istället frambesvor han en genius Loki, en ande som hörde hemma i källaren. Baba! När draken började genom svin och jätter från granngårdarna förstod han att han måste göra någonting fort. Men ingenting ville fungera. Så han försökte skriva om noterna till den första besvärjelsen. Och till slut fann han en melodi som fick draken att somna in i brunnen igen. Men han gjorde något tokigt. Draken skulle ha sovit för evigt. Och inte blivit något större. Ja, nu har du någonstans att ställa bilarna. Vad ska borgmästaren säga? Kanske ingen märker att den fattas. Vi kan väl söva åbäken med samma musik som Sedekaja använde. Jag tror inte det fungerar längre. Om ni bara ger mig lite tid att tänka över det här. Ja, jag tycker vi gör ett försök medan du tänker. Intressant. Tror ni man kan märka att jag körde i musik i plugge? Om man har öron. Ett och så två och så tre! Tror ni det har någon verkan? Vi försöker spela en låt, var hans idé. Jag har det! Det heter melodin som betyder något. Vad glad jag är att du kom på det där innan vi andra hann gå ut. Det är ljudvågor. Sedekaja visste inte om det. Men bara ett ackord i musiken är det som gör verkan. Men vi spelar just alla ackorden. Och inget funkar. Det är för att tonerna i ackordet måste spelas med exakt rätt frekvens och amplitud i förhållande till drakens storlek och dess avstånd från brunnen. Nu kan du väl säga det där med ord som gör att alla kan begripa.
Ett vanligt musikinstrument kan inte åstadkomma rätt ljud längre, eftersom draken har blivit för stor. Men om Ray kan få våra protonstrålar att vibrera med precis rätt frekvenser, så kan vi skapa rätt sorts ljudvågor. Du menar, strålarna blir som jättestämgafflar då, eller hur? I huvudsak ja. Men vi måste få draken tillbaka till brunnen om det ska funka alls. Jag har en idé om den saken. Baba. Backa! Tro mig, det kommer att funka. Vi kommer att backa upp det. Häng med nu. Full fart! Egon! Är allt klart för start? Ja, det är väl det. Vad är det för fel? Du ser inte överlycklig ut precis. Jag börjar känna mig lite skyldig. Trots allt, han litar på mig. Han tror jag är hans pappa eller något. Han kan inte få springa lös. Dessutom kommer han bara att falla i sömn, väl? Det är vad jag tror. Men jag är inte säker till 100%. Det är möjligt att ljudvågorna förgör honom. Gör det enda vi kan göra. Jag vet. Lika bra att sätta igång då. Vänta på mitt tecken. Ray, kör! Winston, kör! Peter, kör! Tyvärr, kompis, men det måste göras. Det verkar funka! En heavy metal rockkonsert hade haft samma verkan. Ja, men på det här sättet slapp vi lyssna på trumsolo. Sover den för gott nu? Jag klättrar ner och tar reda på det. Är du galen? Var det bängaste jag har hört på hela dagen? Kan du inte mäta PKE-strålningen härifrån? Det här är något jag helt enkelt måste. Godnatt, vännen.